blir bra att ha det här och elda med när kylan kommer på allvar. Ja. Egentligen är det ju som att stjäla förstås. Ja, vem har glädje av det här nu? Ja, uppbyggt lär ju aldrig bli igen. Karlberg, han har visst åkt in till stan, han. Ja, han sålde oxen sin, hör jag. Men Karlberg, kan han trivas i stan, tror jag. Han sa till någon att han skulle tjäna ihop till en Amerikabiljett. Det kan man förstå. Om han lämnar landet, då är han skull att det börjar brinna. Ja, det blir väl aldrig uppbyggt igen. Nej. Och flickan brann inne. Ja. Men virket tillhör Höje. Jo, det är klart. Det är Höjes virke. Men det är ju bara vi. Ni hörde vad jag sa. Försvinn. Spöka mitt på ljusa dagen. Bestämt var det jäntungen jag såg från det utbrända torpet. Hon har vaknat upp från det döda. Prat. Ta hästen. Ja, men det var hon. Fast hon brann upp i eldsvådan. Det var något konstigt med henne. Den flickan var inte märkvärdigare än de andra. Ta hästen. Vad såg Frans henne? Nej, det var nog bara en synvilla. Det är klart det var. Patron får inte frysa. Ta den här fällen. Nej, nej, nej. Gör sig inte så mycket besvär, Mats.
Det gör mig detsamma om jag lever eller dör. Nej. Men säg inte så, herr patron. Jag reste bort för att få någonting fint och dyrbart. Och så kommer jag hem och får reda på att jag har förlorat det. Jag skulle ju inte ha rest. Men tänk inte så. Om man tänker så, så har jag ju ännu större skuld till olyckan. Nej. Det var ju jag som rådde här, patron. Att låta flickan vara kvar uppe på torpet. Nej. Det är mitt eget fel. En två gånger har jag förlorat ett barndomshem. Två gånger. Grubbla inte så mycket, herr patron. Jag förlorade min dotter därför att jag tyckte att mitt namn och min släkt var viktigare än hennes lycka. Och jag förlorade henne för alltid. Och med henne försvann all glädje ur mitt liv. Jag reste bort för att få reda på att du verkligen är en Sylvester. Först då kunde jag älska dig. Och nu har jag bevisen. Ja, så hånfullt kan livet vara, mamsell. Anklaga inte sig själv, herr patron. Alla gör fel ibland. Står det till, onkel? Jag såg den lilla. Hon kom emot mig i parken. Jag talade med henne. Var är hon nu? Hon är borta. Hon är död. Precis som min dotter. Just det. Själv har jag väl inte heller långt kvar. Jag har ju ingenting att leva för längre. Jag ska ta båten. Thank you.
God dag, patron. Välkommen hem. Välkommen hem, patron. Nej, men gode gud, är det möjligt? Kära barn, är det verkligen du? Patron! Välkommen hem, morfar. Titta ut i parken, patron! Gulla! Gunilla Beatrice Frederik. Imorgon är det vi som far till stan och köper kläder till flickan. För hon ska ha nytt från topp till tå, herr patron. Från topp till tå. Ja, mamsell, flickan ska ha det bästa som finns. Se, var är Regina? Hon är ute på sin vanliga ridtur, herr patron. Bra, bra, bra. Då väntar henne en glad överraskning när hon kommer hem. För länge. Hem. Det är det här som är ditt hem nu. Du ska bo hos mig. Din morfar. Du ska bo i samma rum som din mamma. Där hon sov och lekte en gång. Jag får tacka så vördnadsfullt. Men jag måste i alla fall upp till Dalpellets lag. Han undrar nog. Nej, men jag kan skicka en av drängarna. Nej, jag måste gå själv. Dalpellet tycker inte om främmande. Han håller sig undan. Och så snäll som han har varit måste jag lämna besked själv. Ja. Då är det väl lika bra att du går, mitt barn. Jag är strax tillbaka. Men tror du det du ser, va? Det är inte Kulla Gulla. Det är härskapsfröken Gunilla Beatrice Fredrike. Här ser du Gunilla Beatrice Fredrike. Hon ska reda upp allt det som Gulla inte kunde klara av. Thank you.
Om jag bara kunde begripa vad flickan håller i hus. Patron, jag såg den lilla mannen från skogen där borta. Det måste ha varit han. Vi måste få tag på honom. Det kan ha hänt barnet någonting. Vi får skicka ett par av drängarna. Ja, vi får försöka få tag på Frans och Sven. Nu försvann han igen. Det är precis som han kunde bli osynlig. Som har hänt? Fröken Lovina, hon ligger Lovina på ryggen, säger Skalla Frans. Nej, men flickan då? Är hon också där? Henne har vi inte sett. Jag skulle skynda mig, säger Frans. Ja, det är bra. Skynda på, skynda på. Hur är det min kära Regina? Den har inte förlorat. Den har inte förlorat. Så gå in med henne. Jag följer själv med till lasarettet. Är det säkert att inte flickan fanns i ravinen? Jaha, det var bara en död ko och fröken Reginas häst och en grävling. Men fortsätt att leta allesammans. Leta genom skogen. Nej. Liljenta måste sova. Hennes sinne måste ha ro. Måste läkas efter det onda som hände. Tack.
Får jag ta henne med mig nu då? Ta och bär henne försiktigt. Ja, hon kommer inte att vakna. Frans! Ett själfullt, vackert ansikte. Och skönheten kommer liksom inifrån. Det barnet har ett så gott sinne så. Ja, då får vi verkligen hoppas att du snart ska bli frisk igen. Det kan tänkas att barnet utsatts för en svår psykisk påfrestning. En chock, så att säga. Kan det tänkas att det finns något samband mellan chocken som drabbade barnet här och den olycka som fröken Regina råkade ut för? Hon nämnde ingenting i den vägen. Doktorn kan kanske själv tala med henne om den saken. Vi måste behandla fröken Regina mycket försiktigt. Hennes tillstånd är fortfarande kritiskt. Och hon är mycket upprörd. Ja, ja. Det blir inte lätt, herr patron, den dagen fröken Regina förstår att hon blivit krympling för livet.